Nu står vi här utanför Mjölby. Nej, satan. Ja, men kom igen nu, vad gör du? Så. Vi står här utanför Mjölby. Nej. Säger du för egen tid så nitar. Ja, nu står vi här utanför Mjölby. Nej. Nu står vi här utanför Mjölgårda fritidsgård. Vi ska kolla vad ungdomarna här omkring gör en vanlig onsdag klockan 3. Följ med. Vänta, tror de har sushi här? Hej, hej! Välkommen till Mjölgårda fritidsgård. Tack, tack. Det är jag som är Linda från QNUS. Är det okej för alla föräldrar att vi filmar här på gården? Ja, visst. Ja, visst. Fast vi är ju typ som deras föräldrar. Okej. Okay. Vad brukar man göra på gården här då? Fika. Gratis bullar här. Gott. Pelle gillar gårdens bullar. Okej. Okay. Men vad heter du då? Eller? Är det biljard som gäller här på gården? Ja, det är roligt. Vem brukar vinna då? Jag. Han. Ja, nu verkar jag överens i alla fall. Ja. Vi kanske ska hitta någon som funkar bättre i bild. Ja, jag måste gå skit. Kan du hitta någon roligare? Ja. Finns det någon annan toa här? Nej, du får gå ut! Där var en fin en. Alltså vi måste dra, de är fan sjuka. Vad menar du, vadå? De har bajs i kakan. Va? Vilket skop, vi stannar ju. Jag ser att du kommer på vårt hemliga recept. Ta dem! Ja, hallå. Jag sitter här instängd på fritidsgården. Jag är så jävla rädd. Jävla skitställe. Jag fick inte ens min sushi. Och de äter bajs här. Sitt bara still. Jag kommer. Jag ringer polisen. Så att, håll dig bara lugnt.